hopp nu. Bingo, är du med? Mm, men många undrar ju vad... Vad du gör på turnén? Ja, men vad jag brukar äta nu ute på turnén. Nu är jag här i Enköping här, va? Och håller på att fixa en riktig gamla hederlig pytta. Vad säger Mårten, min personliga tränare, om det här? Ja, min personliga tränare har ju sagt att jag ska undvika potatis. Så därför har jag valt att köra en liten pyttepanna. Med just vad? Med små goda köttbitar. Och även vad? Med, vad är det mer i pytten? Är det potatis? Ja, det är potatis. Och en snabb fråga bara. Ja. Hur har din assistent Casey Björn skötts idag? Ja, han har ju som vanligt skötts föredömligt. Han står halvslumra lite i baren. Så tar vi lite här. Och han har till och med sagt. Vet din manager hålla käften, ja, och... Ja. Och det kommer sluta. Och vad han inte vet är att vi håller på att förbereder en liten spice mix. Sebastian håller på att förbereda en kryddmix. En väldigt stark kryddmix. Som vi ser här. Som vi ska lägga i Crazy Björns mat. Vad är det för krydda? Piri-piri, världens starkaste. Det är lite piri-piri. Kommer det pirra? Kommer det pirra nu för Björne? Jag tror det. Tanken är det. Kan det bli väldigt starkt där. Vad tycker du? Förlåt. Var det starkt? Var det inte gott? Var det inte gott eller? Det var väl gott det? Oh no.